1996. Blåsningen gjorde succé på TV3. Peter Settman luras av Fredde Granberg i tro att han släcker ner Expressenhuset och hela Stockholm. Vilket jävla spel som han har. Tror du inte det? Jag vet inte. Expressenhuset. Helvete! Jag släppte av Stockholms topp. Men herregud! Det är ju inte klart. Det här är ju inte klart. Yes, hello. Vi har fått en signal att ni är uppkopplade mot våran beredskap för mobiliseringsenhet. Jaha, det vet jag ingenting om. För fler härliga minnen, gå till viafree.se.